Hej. Idag ska vi göra en film om hur man kan utnyttja naturen här omkring i Mora för sport. Det är nämligen väldigt fint. Men alltså, jag tycker att det är väldigt tur att vi bor här just i Mora. Alltså. För oss vardagsmotionärer så är den här naturen väldigt fin. Bara uppskattar den fina naturen när vi är ute på promenader. Ja, väldigt mycket möjligheter. Ja. Ja, så där kan det se ut när man är lite mer allvarlig med sin träning. Jag kommer ihåg att jag var senast här igår och tränade i de finaste stigarna i Mora. Ja, men nu har vi visat tittarna lite om hur man kan vardagsmotionera och kanske springa lite mer på allvar. Men vad mer finns det som man kan göra egentligen? Men just det, IFK Mora håller ju till här i Mora. Ja. Men de har ju orientering ute i naturen. Mm. Kom igen nu då, kör iväg, spelare! Ja.